Hitta balans, längre ner, kom igen. Hitta balansen. Spelare. Vilka är topp 3 spelare? Är du med? Vilka ska man plocka bort? Och sen defensivt då. Vad spelar de för försvar? Går det? Då byter de, går de över, öppnar de upp och går emellan. Och sen varför du tror att de spelar som de gör i försvar?